finally here. Det mänskligheten har väntat på. Live and direct från Hollywood Street. Poddarnas podd och så vidare plus. The Laugh Show. Med yours truly. Lilla Fäge! Vi kör med! Ha! Ladies and ladies friends. Idag har en gäst i hus som är en gäst av högsta kaliber och performer av samma rang som sa jag precis innan. Om du har missat vem som är den här artist, då har sovit du kanske under en ekollon med en skittung täcke, så att har du inte kunnat andas och titta upp och bara ligga där och fått ollon från ek. Med de här ord jag vill säga, what's up till JRL, välkommen till The Laugh Show. Tjena bror. Hur känns det, hur är läget? Nej, det känns bra. Yeah? Det känns bra att vara här. Det var länge sedan vi sågs. Det var en tag sedan, ja, nu. Ja, det var ett tag sedan. Ja, för fan. Sist jag intervjuat dig, för jag har intervjuat dig såklart förut, jag minns att du sa att det var den bästa intervjun som hade du någonsin gjort. Men då du var ungefär 16, 17, 18, 19 år, ish. Hur gammal skulle du gissa att du är idag? Idag är jag 20. 20 basman. När vi träffades jag var 16, tror jag. Exakt. 4 år sedan. Alltså. Mycket har hänt. Mycket har hänt sedan dess. Mycket skulle kunna ha hänt. Förstår mera. Du har fått ett nytt kontor. Ja, förstår du vad jag menar. Du mår bra till dig. Ja, ja, ja. 100%. Men okej, okay, så du är 20 bas. Har du flyttat hemifrån än eller vadå? Jag vet inte. Jag flyttar nu 1 augusti. Okej. Okay. Så jag köpte en lägenhet som jag håller på att renovera. Okej, okay, så du har lagt a couple of bills på den här. Yeah, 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 hur många rum har du? Det är 3 rum. Tre? Det är en trea, så det blir 2 sovrum och sen resten. Så du ska ha 2 sovrum där. Ena du gör någonting. Jag har stor familj, jag har syskon, det behövs ett rum som är ledigt för gäster. Du är aktuell som fan nu, du har släppt en ny album. Ja, jag har släppt ett ny album fredags som heter Sex känslor. Kan berätta lite, vad handlar de här sexy känslor om? The Sex känslor är ett album som utgår ifrån 6 olika känslor i albumet. Så det kan finnas en låt som är en känsla, det kan finnas 3 låtar som är en känsla också. Och tillsammans blir det 6 känslor. Liksom. Okej, okay. Så det är en matematisk formel med andra ord. Okej, men vadå, hur ska jag säga att skilja sig den här skivan från förra och hur kommer skilja sig nästa från den första? Hänger du koppla vad försöker du mena? Okej, den här från den förra. Exakt. Den förra är mörkare. Den här är lite mer glatt. Och den här albumet är mer en kärleksalbum skulle jag kalla det. Yeah. Är du? Sen den romantic. du tappar mig där alltså. Ja, du menar, hur kommer skilja sig nästa platta från första? Den är lite mer avancerad. Jag måste göra plattan som kommer först för att kunna veta vad som skiljer sig, förstår du? Jag gillar hur. Vad heter det, men har du gäster på den här plattan eller får du inte släppa in? Nej, jag har gäster på den här plattan. Yeah? CD på en, min broder, sen har vi Miriam Bryant. Respekt. Sista låten där. Respekt. Och hur kom sig den här samarbetet att hoppa till Miriam Bryant? Grejen är med det här albumet, vi ville testa göra någonting annorlunda och ha gäster som typ folk inte skulle kunna tänka sig att jag ska göra låt med. Liksom. Exakt, den här CD jag skulle aldrig tänka. Skulle ni göra låt? Hänger du med? Vad håller vi på med? Nu har vi dags för The Situation! Jag kommer läsa upp en situation från din vardagsliv. Den är direkt tagen från din liv och jag har bara lagt den på pappret. Okay. Så jag läser upp den här situationen. Och du ska svara med en av de här alternativ som hade du valt, givetvis. Okej. Okay. Och så vidare, okej? Okay? Right. Så vi börjar direkt med situation number one. Du är hemma hos din date för första gången. Ni har en jävligt romantic date. Men plötsligt, du känner dig att det är en shit on the way. Så, du tänker, fuck, jag har tagit för mycket shiki-shiki. Du hoppar in i toan och gör allting ljudlöst. Det händer ingenting. Det är ingen som hör. Men när du ska wipe, då det är knas. Finns ingen papper och ingen vatten eller någonting. Förstår du? Så frågan är, vad gör du? A. Du ringer såklart till din homie Najib och ber till han att sparka upp dörrjävel och kasta in en tårgas. Och sjunga samtidigt någon låt på German. Så att fattar inte date att är han med dig. Förstår du? Och sen han plockar din shitty ass och ni gör en tyst sorti, medan passar hon out och glömmer vad som hänt. Gör du den? Eller B?
Du bröstar en, torkar med bralla och kastar ut från fester och går stolt tillbaka in i rum som ingenting har hänt och hoppas på att märker hon inte att är du butt naked. Förstår du? Det här är taget från din liv. Ja, ja, tre ringarna djup. Du kör det. Det hade varit roligare. Ja, ja, ja. Det hade varit en roligare sätt att escape från det. Ja, det är lite mer action. Exakt. Jag hade velat se det där ända. Ja. Den är ju från din liv. Okej, situation nummer två. Ja. En fan dyker upp och säger snällt att du har tappat den helt. Du var bättre för 3 år sedan, din jävla jävel. Vad gör du mot den här snälla fan? A. Du tar en snäll grepp om hens hals och slänger henne out the bus och stompar the shit out den här elderly fan. Okay. Eller B. Du kör en mer ödmjuk approach och örfilar the taste out of den här gubbjävel och sen samplar lavet ljud och gör på den en smash som heter Respect Your Elders. Ja, jag tror att det var B alltså. B du? Ja, det var lite mer, du vet. Lavitera upp gubbjävel och göra smash på den. 100%. Fan. Donate alla streams till pensionär. Okej, nu är det en sista situation som är direkt tagen från Jireels liv. Du har haft en skitlång dag. En skitlång dag. Du har varit ute runt och turnerat och spelat in låt och gjort intervju och vidare en blues. Du kommer hem, du lägger dig direkt för att sussa och då märker du att det är en snabel på din ben. Right? Det visar sig att det är en elefant i rum. Förstår du? Okay. Snabel på din ben. Så vad gör du? A. Du klappar snabel och du sussar vidare. Du är trött som fan. Du tar den här elefant imorgon. Eller B. Du lägger en kabel och sen en smygare. Jani, du shit your panties. Vilken hade du valt? Nej, jag tror jag hade varit A. Du hade valt A. Du lite mer trött bara, klappar en. Sen, sen du sysslar vidare. Respekt, det var intressant val. Right. Hur många syskon är det som har du? 9 syskon. 9 syskon. Bor alla just nu hemma? Nej, de flesta är äldre så det är 4 yngre som bor hemma. Okej, okay. Och vilken, alltså, hur många äldre syskon har du? 5 äldre. Oh shit, okej. Okay. Men jag tänker nu, du är ändå Jireel, förstår vad jag menar? Stora namn, förstår du? Ja. Vad säger syskonen när jag rullar upp i rum? Är det så, oh nej. Shit. Där kommer lilla stora brorsan, förstår nej, du? Nej, alltså jag tror för dem det är chill, fattar du? De är mer glada att det går bra, du vet, de supportar. Och, yeah. Men har du någon hater i bland syskon som försöker spela tuff varje gång som släpper en låt? Sen skriver någon fucking kommentar. Inte vad jag märkt än, sen man vet aldrig. You never know. Man vet aldrig. Haters will hate. Nu det är ju, jag vet inte vad ska man säga, men det är ju lite special times. Förstår du? Allt det här med pandemi och sån här grej också. Precis. Förstår du vad jag menar? Det, hur har påverkat din här skit? Jireel från Jireel. What? Alltså, om jag skulle säga typ karriärsmässigt så är det kanske, du vet, så här, turné och sånt, fattar du? Att man inte kan turnera och du vet, men musikmässigt, du vet, man får ändå mer tid att göra musik, speciellt för mig, vara mer i studion, ha mer tid för familj och sånt, så för mig är det ganska chill just nu. Yeah. För vi har ändå varit ute och turnerat i 4-3 år, alltså i rad, i sträck, fattar du? Så nu det är så här, man kan vila, man tar det lugnt, det är ingen stress liksom. Okay, men jag har alltid tänkt typ så här, typ för nya rappare som typ blåade förra året och som skulle ha sin första turnétid det här året. Exakt. De jag känner för faktiskt. Yeah. Men alltså, man kan säga att du har ändå stashat upp. Ja, exakt. Nej, men? Det är ingen stress. Så det är chill. Men okej, men till exempel nu, hur länge kan hålla på den här innan kommer bli, du vet, difficult time? Det är svårt att säga exakt, men vi klarar oss. Yeah, we good. We got it. Du gör att borde vi göra en par låt ihop. Kanske göra en fet turné nästa år. Men hur skulle du säga att är du med cash? Är du bra med cash eller brukar du slösa allting på att köpa Gucci och klistermärken och sådana här grejer? Ja, alltså jag tycker ändå jag är väldigt duktig yeah? när det kommer till pengar. För man vet aldrig, ändå
kanske går broke, förstår du, om ditt hand och dina fingrar. Yeah. Det är den. Jag är skitbra med cash. Ja. Du vet, jag är samma grej som jag du. Jag ser det, det är därför du har samma adress, förstår du? Jag försöker, men den här är, vet du hur många som har jag? Jag köper hela lager, förstår du? Det är ekonomiskt. Ja, men det är samma, jag har samma. Jag har, alltså folk tror att det här är en tröja. Den är 77 tröja. Jag köper hela kollektion. Förstår du? Nu vi har kommit till en moment. Och nu är det dags för 15 snabba! Och jag vet inte, jag skulle säga att är du snabbt tänk eller är du mer en slow burner? Förstår lite slow, lite så här, du är någon ställer fråga, det tar lite tid för det. Det beror på vad det är faktiskt. Exakt. Ibland är det slow, ibland det kan gå snabbt. Ja, yeah. Beror på väder eller? Ja, kanske. Det är ändå 20 grad. I alla fall, nu jag kommer ställa till dig 15 snabba, hänger du med? Okej. Okay. Så jag kommer säga, du vet, bara du ska välja höger och vänster, du ska välja en. Ah. Okej, okay? Så vi kör direkt. Tupac eller Biggie? Biggie. Bu eller bä? Bäh. Rap eller singing? Båda. What? Dog eller natt? Natt. Hund eller katt? Hund. Rund eller platt? Rund. Duka eller skatt? Va? Du vet, bara fiffla du. Alla cash och sen skip. Står med en här. Pass. Okej, okay. Big O eller dash? Big O. Pass or smash? På mig, du vet. Va? Va? Vad nände? Pass. Vad menar du? Okej. Bra eller anus? Bra. What? Kött eller fisk? Kött. Sjuk eller frisk? Frisk. Skjuta på disk? Alltså, diska imorgon så att behöver inte diska idag, förstår du? Skjuta upp den. Disk. Okej. Okay. CD eller Lamix? Pass. Får bara välja en, brorsan. Det var svåra, eh? Ja, jag vet, jag såg din ögon, de sa ett namn. Bättre att svara på det. Ja, det är sant, det är lika bra. Okej, respekt, vi ska gå igenom. Du fick ändå 3 rätt. Det var bra försök. Hur känns det? Känns okej, eller? Du räknade, eller? Ja, här är jag är snabb tänk. Okej, jag tänker vi ska gå i alla fall pay some bills. Sen du får smälta den här. Förstår du? Wish me the money. Hello? Barack? What's up, man? Yeah. Yeah, du har hört, va? Jag har tofflan ute. Yeah. Tell the world. Break the internet, man. Vi hörs väl. We back like we never left. Living the dream. Skulle säga att du living the dream, Jireel? Inte än, för det känns jag inte nått min dröm än. Men vi kommer dit. En annan grej som jag vet inte om tyckte du var en dröm. Men kom ihåg när du och Lamix, ni vann samtidigt den här Peter Gull-grej. Hur kändes den där grejen för de som tittat? Nej, jag tänkte mig var intressant. Det var ändå alltså en highlight alltså för mig i alla fall. För jag och Lamix, vi kände varandra sen innan, långt innan det där hände. Yeah. Och vi var alltid så här, okej, vi satt alltid upp drömmar. Okej, nästa låt som vi släpper, den ska få mer än 100 000 views, vi säger. Exakt. Och sen så fick den det. Sen sa vi nästa ska få 1 miljon. Så fick den. Och sen vi bara med, vi ska vinna Peter Guld, fattar du? Och sen så hände det, fattar du? Så det har bara varit en sjuk grej, du vet. Den där känslan, jag vet inte, man märker bara av känslan i videon liksom. Jag ska inte ljuga, men skedade jag a couple of man tears när jag såg den här. Förstår du, det kom lite koksalt från någons eye. Vet inte vad det men. Okej, okay, mamma, där, nu vi har passat alla frågor. Hur känns det? Känns hittills? Ja, det känns bra. Nej, det känns bra. Yeah? Du är duktig på den grejen. Det jag tar den som en kommentar. Är det någonting som tycker du att vi missat som känner att det här borde vi snackat om? Nej, jag tycker inte vi har missat någonting. Den där vi säger Shakespeare slår ute nu. Yeah. På Spotify. Den är ute nu. Lyssna in, hans jävla rekord. Det är sexiga känslor. Det kanske kommer en bonusspår med Lil Alfaji. Boom. Jag tänker innan också får du dra
och Skog, så ska jag läsa lite frågor som har ställt okay. The viewers. Okay. Så vi får se vad tycker om de här. Okej, okay. Ja, fuck, jag har ingen internet. Jag har ingen wifi för fan. Där skämde jag ut mig. Här, den kommer nu. Ja. 7G på den här. Okej. Finns det något du ångrar i livet? Den här är skickad från Humphreys på Instagram. Nej, faktiskt ingenting. Yeah. Jag tror allting som man gör dåligt eller bra, det formar en till den man är idag. Den där lät ändå skön, alltså. Den var fet. Cold, ey. Och den här Denzel George frågar, vad har man om man har känsla? Vad har man? Jag vet inte, brorsan, det är hans fråga. Jag bara levererar. Vad har man om man har känsla? Exakt, men det var sån här känsla. Man har känsla. Exakt, okej. Och det är mer som frågar, beskriv en valfri känsla. Jag vet inte, det är din catchphrase, det är den. Mitt album, det är en valfri känsla. Där har sex känslor. Förstår du? Och det är här någon som frågar en väldigt smart fråga. Varför heter du Jireel med en E istället för två? Va? Jag heter Jireel med två E. Det var inte så bra på matematik. Och sen den sista här. Vad är din go-to maträtt? Typ. Jag gillar mycket hemlagat. Yeah? Mammas hemlagat. Det just finns det. En feijoada. Vad är den här för något? Det där du borde testa. Det är en gryta okay. med kött, yeah. bönor. Mm-hmm. Och sen efter du har ris, du kan äta det med. Okej. Så det är en köttgryta. Okay. Men jag är vegetariansk. Har du någon alternativ till mig som är laktosfri? Tyvärr, jag är inte den där lane. Right. Där du klarade det själv. Okej, Jireel, tack för att kom du. Det var jävligt intressant. Vi kör till så dör vi. Gör, vad heter man de här? De prenumerar. Okay. Eller vad heter det? Och lägg en subscribe och sån här grej. Och följ han också och skriva under så kan ni ha den här. Vi hörs vi. Tjuvlig lulu. Känsla.